Radio Node calling Radio Bulgaria. Radio Node calling Radio Bulgaria. This is Radio RS, Radio Bulgaria, 9.700 MHz. Radio Node is in contact with Radio Stationery Baringo. Radio Stationery Baringo. Detta är nyhetsredaktionen MS Bonsu. Vi ber att få tacka våra lyssnare och gör sista nedräkningen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Den timmes underhållning. Radio Nords chef, direktör Jackel, kortsatt vill säga några ord i denna vår sista sändningsdag. Efter närmare 16 månader i etern vill jag på vår sista sändningsdag tacka våra lyssnare och annonsörer för det utomordentliga stöd de givit oss under denna tid. Många hårda stormar har blåst i Radio Nord, såväl ute på Östersjön som i land. Men faktum är att mina medarbetare och jag har känt oss som pionjärer, och trots de hårda stormarna har vi alltid sett framåt med glatt mod. Ja, på tionde plats på denna DTO-lista så hörde vi det var du som sa nej med Tommy Jakobsson, med det lilla syndiga tillägget i texten att jag struntar i dig. Natten till annandag jul sände Bonjour SOS, ja inte sen Olof Sandberg alltså, med morselampan mot Almagrundets fyrplats och morse behöll undsättning och sedermera nödhamn i Sandhamn med illa skadad rigg. Bonjour reparerades i januari 1961 på ett varv i Åbo, och nästan missöde bestod av sabotage mot antenntavlarna där. Men den 3 februari var det i alla fall iväg för Bonjour och man kom på plats igen. Men, säger den tröj som varade beständigt, det blev storm igen och nödhamn redan den 7 januari igen. Så länge solen den vittrar och böljorna blå, om blott en dag eller två, stolt i bordet blå. Det finns många som aldrig en utgivning kan få, och vem har sagt att just du kom till världen? Att få solen på lyckan på färden. Tionde plats sjöng han mycket riktigt Gustav Skorrestad, något som helt syndigt har kallats för Så länge skutan kan gå. Klara jobbet med glans, gå i land någonstans, få en kyss eller ett lov, sjöng han också. Och nog har det kommit kyssar som har tilldelat Bonjour. Så här vädret blev soligare, ja då murnade staten. Och vad gör staten då? Jo, en ny lag förstås. Från den 1 april så har svenska myndigheter rätt att beslagta alla radiopiratfartyg som går in på svensk vatten, undantagandes vid sjöde. Oh, I'm tired. I'm not playing.
Anita Lindblom yttrade här någonting om att sånt i livet. Så mycket falskhet borde där. Men ljudfrågorna kunde inte myndigheterna beslagta. Och den 3 mars så sände Radio Nord äntligen från Barnsol. Det är dock fortfarande i målbrottsstadiet. Så den riktiga premiären blev först den 8 mars. Med den av Evert Råd nyskrivna Kärlek i rymden inledde musikunderhållningen och första reklamen talade om oöverträffat excellenta maskiner. Till de flesta svenska medborgare stora glädjen så hördes Radio Nord mycket, mycket längre bort än man hade vågat drömma om. Här är det Tori Bernhardsson som är för oss. En melodi som heter Vi aldrig möts igen. Radio går och får snabbt linden 2 miljoner till tröst och till sin lätta underhållning. Som den oväntade och konkurrenskraftiga, stygga Radio Nord nu forcerar som till att börja med. Annonsörerna köar nu åt Radio Nord, vilket faktiskt är bittert för motståndarna. Vad kan man nu hitta på? Jo, inte kan väl Bonjour få föra Nicaraguans flagget. Ute måste ingripa och förbjuda det. Tack så gjort. Men Radio Nord väljer en annan flagga, så var det en sak i världen. Segla hem försöng Kiv Bröderson på denna plats på listan. Och nog seglade Radio Nord och Bonjour hem, alltid det gick hem. Och seglade ut och seglade ut gjorde man också. Men Melodiraken var nu i full gång och man säger där troligtvis om att snart få Radio Nord på knä. Men svenska folket håller stadigt fast. Radio Nord, det tycker konstigt nog bättre om det programmet än Melodiradion. Panik utbryter. Störningssändare föreslås. Telemyndigheterna beslutar att försöka sätta stopp för det så kallade piraterna. Men pionjärerna, piraterna, möter motståndet med sportlig anda och suverän elegans. Reporter och hallåare på Radio Nord utmanar Sveriges Radio på fotboll. Först accepterat detta, men plötsligt så kan Sveriges Radio inte få ihop till ett fullt lag. Blickstående från Televerket istället. Alla telefonsamtal till Bonjour stoppas. Betydligt billigare telefonräkningar för Radio Nord blev effekten. De nordiska länderna sätts mer och mer samman. Kanske mer samman för någonsin. Med ett mål. Stoppa piratsändarna. Timantis för det här nordiska rådets talan. Låt bli. Sluta spela. Men vidare i den här 16 månaders historiken över Radio Nord. I december nödlandade flygplan i vårt leder alldeles in till Bonjour. Tre personer, två med anknytning till Sveriges Radio, tas ombord. Och telefonblockaden heter för att Luftfartsstyrelsen vill tala med piloten som då redan intervjuats flera gånger i Radio Nord. Vädret har ännu en gång ett nappatag med Radio Nord-skutan och efter en stormig natt så tvingas Bonjour söka nödhamn i Sandhamn. Nödhamnsparagrafen gör att myndigheterna inte längre kan lägga beslag på piraten. Vi kommer tillbaka. Vi kommer tillbaka. Vi kommer tillbaka med seger allt här. Sedan Söderberg, som här samtade kring sedan bort över haven det drar.
Men ännu hade han inte lyckats nacka med Radio Nord. Jul och nyår förflyter relativt lugnt. Radio Nord sänder oavbrutet till glädje för nattarbetande och övriga frivilliga nattugglor. Men detta var bara lugnet före stormen. Och vi menar här inte någon naturkatastrof som storm, utan piratradiolagen. Som skulle visa sig vara början till livet. Raja Ravel och Åke Grönberg konstaterade att sättet ska segla i natt. Men Expressen startade i april den stora omröstningen om Radio Nords vara eller icke vara. Bland 200 000 röstande ville 99% bättre varande. Lagrådet vill att man ska ta det varligt. Personen är förnyad nordisk handläggning, dansk utredning och uppstod mot radiolagen. Den som är läggsen dock fram för riksdagen och följden blir att alla transporter till Bornsås ska kriminaliseras. Piratradiolagen står i strid mot folkrätt, säger professor Stig Jägerskiöld. Den 11 maj är grupperingen klar i riksdagen och den 22 maj börjar dödsdomen ta slutlig form. Svenska folket och Sveriges Radio ska tröstas. Alltså nya anslag för att Melodiradion ska kunna byggas ut ytterligare. Men från Bornsås. Jag ger farväl för sista gång jag var till Davids far. Nu får jag resa bort från dig och du får stanna kvar. En sjöman på det vida hav, han vandrar på sin grav. Han lägger ner sin vandring kvar. Adjö för sista gång. Adjö, farväl för sista gången, hjälpte oss Margareta Kjellberg att säga. Och vad kan en dag som denna stå allra övers på den begärliga svenska skivbarometern? Om det är lagstiftande myndigheterna får låna Monica Zetterlund. Det är lugnt och skönt och här i dag är det svenskt.